Jag ska beräkna värdet av det här uttrycket. När x är lika med 1. så stoppar jag in en etta istället för x. Så 1 i kvadrat minus 2 gånger 1 plus 1. 1 i kvadrat. 1 i kvadrat är 1 minus 2 gånger 1. Det är minus 2 sen plus 1. och 1 plus 1 är 2 minus 2. Det är 0. Så värdet av uttrycket är 0 när x är 1.